och välkomna till Sons of the Forest! Hallå! Men det är ingen skog här alls. Nej, Sons of the Mountain. Ja, Brokeback Mountain. Ja, det blir det idag. Ja, för det känns ju i ryggen när man håller på med alla stockar. Ja, det kände de också i Brokeback Mountain. Det gjorde de. Vi ska försöka bygga en liten stuga här. Ja, tänkte du trycka ut åt det hållet? Ja, jag ska se om jag kan ta den där med. Åh, oh, den där blir ner! Det här, är det ja, det här är alltså en balkong till våran kommande stuga. Ska vi köra alltså det här fyrkanten bara som balkong? Och så kör vi. Ja, det tycker jag. Typ så, och sen gör det rakt där. Så där någonting. Ja, kan man trycka. Så! Hoho! Ja, det kan bli bra. En stuga mitt uppe på berget. Ja, det här tror jag blir lite nice faktiskt. Mm. Nej, det... Jo, så. Ja, ska du... Så. Vänta! Okej. Okay. Kunna ta i den andra halvan. Ja, nu är det... Gjort det gjort. Ja, gjort det gjort. Det kommer aldrig tillbaka igen. Nej. Och sen ut en till bara. Tänker jag mig. Ska vi ha en till ut? Ja, alltså in mot berget. Ja, du tänkte så, för det blir väldigt mycket material då. Ja, men då räcker det här, det är sant. För vi har inte så jättemycket stock här. Nej! Inte lika mycket som de hade i Brokeback Mountain. Nej, precis. De här kommer ju inte räcka för 5 öre, men vi har ju lite fler träd ner och plocka ner. Ja, vi har ju vajrar deluxe nu. Men då ska jag bara ta dem här direkt och så vi gör det här ordentligt, med lite stil och lite finess. Ja, ja visst! Så då. Så vi kan ha sånt fint räcke här, för jag gillar räckerna. Ja. Men ska det inte vara vägg här? Jo, men man sätter en trekvarting uppe på den där sen. Ja. Det hade vi väl som jag satt ut där. Ja, ja, det var halver. Det var jaha. Så ja. Så där. Nu kan vi sätta räcke och sen sätta vägg. Mm. Jag fyller i golv på balkongen så man kan gå där också. Ja, det vore myspisigt. Nej, satt jag fel håll nu? Nja, det är kvittar nog. Ja, då kör vi så här då. Och så en till. Så nu kan man inte ramla ut i alla fall, det är skönt. Nej, det är bra. Jag åker ner tror jag. Ja, för fan, ska du hugga? Ja. Och så dör jag nu. Vi har 3 ziplines ner här så vi kan hämta trä. Nej, tog ju inte en skada. Nej. Inte ens. Inte ens skada. Det är fortfarande jättemycket skugga här, för solen gick upp på fel sida om berget. Ja. Beroende på hur man ser det. För morgonsol var det fel sida, för kvällssol var det helt rätt. Vi har ju balkonger på fel sida, ja. För morgonsol. Men ja. Vi kan ju sitta här på kvällen och bara njuta. Ja, precis. Och det är ju ganska trevligt. Ja. Det var rätt mycket träd här faktiskt vid zipline nummer 3. Är det här fulstockar du har lagt där borta? Det var en fin stockar. Alltså var det fin stockar? Det låg bakom där någonstans. Jaha, de kanske har flygit iväg ifrån när vi har skickat upp dem. Ja, jag tror att de låg precis bakom allting här. Fan, motorsågen är så dålig när det lutar. Jag får inte såga någonting. Nej. Gråter du då? Ja. Jag använder inte den så ofta, för vi står nästan alltid i slänter och hugger. Ja, jag använder den alltid. Alltså gör du det? Det jag hugger med. Till och med nu. Alltså till och med nu. Jag sa att det var mycket träd, men jag tar nog tillbaka det, för det är nästan bara pinnträd. Okej. Ja, där är det. Vi måste längre ner nu, va? Ja, vi har något, eller ett par träd här med logs, men resten är bara pinnar. Ja, jag åker ner nu och så ska hjälpa till och snida lite. Absolut. Det är lite svårt trevacherat. Vad säger man? Genomtränga lite. Ja, jag kan inte tränga igenom riktigt. Nej. Inte som i Brokeback. Nej. Där ligger man i lä. Ja, som du gjorde de där också. Fast utan lä. Ja, det ligger bara. Ja. Jag har inte ens sett den filmen, men jag vet vad den handlar om. Det vet inte, eller vet inte jag heller. Det har inte jag heller sett, men jag har ju, jag vet ju varför den vart populär, jag vill säga, men varför den blev känd.
Ja. Jag har ju hört rykten. Jake Gyllenhaal, va? Tror jag. Är det? Jag tror det. Jaha. Jag har ingen aning om vilka som är med i den. Det är cowboys som pussas. Är det cowboys? Ja, de är ju så här ranchare. Jaha! Jag trodde de var bergsklättrare. Det är ju anti-cowboys. Jaha! Men alltså, hittar de varandra. Men är det här alltså för länge sedan? Ska nej, du, jag alltså... tror det är modern tid. Okej. Okay. De jobbar på någon ranch tror jag, och så... Så där får man ju inte hålla på med, hysch, hysch. Det var som fan. Ja, jag trodde det var lite, liksom, om vi säger, ja men, ja, 90, inte 90-tal utan 1890-tal. Ja, jag förstår, ja precis. Det kunde ha varit. Ja, för då var det väl lite mer, också. Lite mer så, gissar jag. Ja, ja då var det verkligen. Då fick man nog gömma sig i bergen. Då fick ju inte ens kvinnor rösta eller jobba. Fast det var väl inte så länge sedan. Som nej. De fick börja rösta egentligen. Nej. Alltså, oj, i det stora hela. Nej, det är väldigt nära i tiden. Jag tittar lite på Dr. Quinn. Aha. Ja, jättebra. Det är en gammal 90-talsserie om en doktor, en kvinnlig doktor. Men hon är väl, det är väl Vilda Västern, va? Ja, precis. Bor de i en liten Vilda Västernby. Ja, för det har jag nog faktiskt sett, tror jag. Och alla bara, nej, det kan ju inte du göra, för du är kvinna, hör. Du kan ju inte vara doktor. Och sen bara, wow, jag är frisk nu. Ja. Jag tänker ifall det skulle funnits en doktor som kunde hjälpa mig. Ja. Oh, men gud vad jag åker iväg. Ja. Jag står här och slår och bara börjar glida. Det är bara glir. Små glir. Ja. Och nej, det här kommer att rulla ner för bergen tror jag. Och nej då. Stopp. Jag börjar föra över lite stock där uppe. Ja. Stafflicka. Ja, för nu börjar det nog bli ett par stycken där. Ja. Whee! Och fler kommer det. Jajamän. Så då skickar vi upp det här till zipline nummer 2. Och sen från nummer 2 till nummer 1. Och sen är det uppe vid huset. Jävlar vad bra de la sig på sida här bara. De la sig så jävla bra. Ja, de lägger sig på rätt led. Så att de inte bara far rätt ner. Ja. Annars så är det ju typ nästan ingen stopp alls på dem. För de rullar åt rätt håll. Ja, ja precis. Så då behövde vi inte ens krångla med logholders. Nej, det skulle vara bra längst upp kanske. Ja, det, ja precis. Det, ja, för jag har en känsla att vissa ramlar ner där faktiskt. Ja. Vi kommer hitta asmycket logs längst ner sen. Ja. Hemma, i basen. Ja. Kolla Kelvin vart han hämtar dem. Det är skitsmidigt. Han klättrar upp i berget så han hämtar dem, den jävla Kelvin-jävel. Det hade inte förvånat mig. Jag har inte sett honom här förresten. Nej, bara Virginia. Han är borta vid bron typ. Aha. Han tyckte den var tyckte så fin. Så mycket. Ja, så han fastnade där. Han bara, jag ska nog titta lite till. Ja, bara stå och titta. Ja. Jag begriper inte hur de gjorde det här. Jag begriper väl ingenting. Nej, det är sant. Ja. Så, nu går jag upp till stolpe nummer 3 blir det. 3. Om vi gör framsidan först på huset. Eller ja, den sidan som är utåt häråt. Ja. Då kanske man inte ens behöver göra baksidan ifall det ser väldigt bra ut härifrån. Ja, du menar Hollywoodhus. Ja, exakt. Fan vad sweet, det kan vi göra. Ifall vi har väldigt lite logs här, tänker jag. Ja, man ser balkongen här uppe från i alla fall. Från den alltså, syns sista den? Linan. Ja. Men man kommer inte se det, för att det är så jävla högt berg. Det är en konstig vinkel. Ja. Om man kommer se själva huset där nerifrån. Och sen tror jag inte den är ingenererad heller. Jag tror den försvinner ur renderingen efter en bit. Ja, det måste du göra. Här används inga LOD inte. LOD, nu får du berätta. Level of detail. Ah, gamla loddan. Gör att spel kan fortfarande visa saker fast de är väldigt, väldigt lågpolygoniserat. Ja, men det hade varit trevligt. Ja. Faktiskt. Många spel som använder det. GTA bland annat.
Ja, ja precis. Jag kan visa bilar på långt håll. Ser för jävligt ut. Ja, de ser för jävligt ut, men de är där i alla fall. Ja, sniper man inte in på dem så ser det bra ut. Ja. Finns ju en mod till Minecraft också som använder det där och ja, precis. Det ja, det är rendera alltså gudomliga render distance då. Ja, utan att det påverkar någon nämnvärt, ja. Mm. Balkongen, alltså det ser coolt ut. Ja. När den... Oh, jävlar vad den flög. De flyger bak hit, ja. Ja, vissa ligger här borta. Ja, det var det jag hämtade förut. Ja, den börjar snöa. Ja. Fan, främt. Hidehör. Hidehör. Den där nej, måste det där blev för lång. Ja, du får kutta den längst upp. Ja, man får upp. Göra efteråt för att kutta, ja. Det, om du når, men det borde du göra, va? Nej. Stå här, kanske. Där, ja. Opa! Snyggt! Blir det vinter? Gud, vad vitt det blev! Ja. Ser ju ingenting här. Tänkte man skulle göra en liten trappa upp här. Ja, för finhetens skull. Ja, man kan klättra upp på huset också. Man klättrar ju tydligen. Ja, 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 ja. Det golvet är klart nu, bara väggar kvar då. Ja. Och tak hade varit trevligt. Ja, det... Hold on. Jag har sett knas där. Ja, det var alltså det vi gjorde på den andra när vi inte fick bort den. Ja, du kunde inte hugga den, nej. Nej. Så att vi inte gör samma misstag igen här. Verkligen inte, fy fan vad tråkigt. Ja, vi slog ju bort den där vi byggde toaletten och inte kom in på toan sen. Ja, precis. Då var det, ja, då var det så. Hugga ut här då. Ja, gör det, så gör jag ett litet fönster här. Ja. Så att det blir svinkallt här sen när det blåser. Ja. Och hej, ho. Och så en i huvudet här, ja. Ja. Snyggt. Tack ska du ha, ser du. Fan vad bra. Här blir ju väldigt trevligt. Vi behöver några logs till här. Ja, det finns några bakom. Alltså, jaha. Det var några kvar där. Ja, du har ju inte tagit några alls, tror jag. Nej, men titta vad trevligt. Ja. Whoop. Ja, men precis. Man behöver bara göra framsidan egentligen. Ja. Redan i tältet. Jaha. Oj, oh, jävlar vilken snöstorm det blev. Ja, det här var ju riktigt jävla dåligt väder faktiskt. Men ska vi sätta en dörr? Det kan vi göra. Typ... Nej. Nej. Hur fan gör man det här då? Så. Så! Men det var inget bra. Vänta, jag fick nästan. Där. Ja, där, nu så. Snygg dörr! Fast det blev fel håll kanske. Nej. Det är rätt håll. Ja. För då kan man låsa den här om man känner för det. Ja. Vilket satingens väder! Ja, det var riktigt äckligt. Vi kan... vänta, ska vi sätta upp den där igen? Ja. Där ligger det någon bit med. Undrar om det är kallare här på vintern. Eller om det är alltid det, ja. Lika kallt här. Det logiskt så borde det vara, men det är säkert lika kallt. Men jag ser på kallmätaren att nu är det mycket kallare än vad det var på natten till och med. Aha. För nu är liksom halva stammen borta av kyla. Och det får man inte äta, i alla fall inte jag. Jag har halva matmätaren. Ja, jag har drygt halva. Food meter. Men det är ju hur kall man är, den övre mätaren på stammen, ja. Där. Mm. Men vi skulle ju kunna fortsätta med det här någon annan gång när vi inte är i en snöstorm. Ja, jag tänker mig att i nästa avsnitt kanske vi ska åka pulka ner på andra sidan och hämta katana. Jag tänkte att vi faktiskt skulle ta oss däråt nu. Ja, det kan vi göra. Så vi kommer ifrån den här snöyran. Har vi GPS och så nu så vi vet? Ja, men det har vi, va? Ja, det sitter en markör där. Nu har jag 5 stycken markörer här, men det är som det. Och så har vi husikon där också, men det är bra. Ja, just det, tältet, ja. Ja, precis. Jag ser ju... Jo, jag ser din markör där, ja. Vi sprider ut tält överallt. Ja. Men som i Brokeback Mountain. Men det är bra att ha. Här! Jävlar. Här vill man åka, eller? Ja, någonstans här vill vi åka.
Jag ser ju inte så mycket ner så jag vet inte hur terrängen ser ut, men... Det är så jävla ljust! Det är som inte halkar över här. Men vad fan är det snö? Jaha, det var inte hela vägen ner där. Nej. Jag tänkte, har det blivit vinter där nere? Man vill inte åka ner i sjön här. Nej, nej, precis. Och det såg väldigt platt ut där. Man ville ju helst komma hela vägen härifrån. Ja. Men jag tänker nog bara hoppa ner här och se ifall vädret ändrar sig. Och ja, hopp. Jag är på. Jag ser inte varför man åker. Nej, jag ser ingenting i det här vädret. Åh, pinball. Åh. Glider i sidled. Där åkte du, ja. Det är inte där du är som vi ska, va? Nej, nej. Vi måste ner till grönskan. Ja. För där nere är i alla fall... Där nere är det ju inte snöstorm, hoppas jag. Det är ju så sjukt roligt att man kan verkligen göra en pulka. Ja. Det, i 3D-printer av alla saker man kan göra, liksom. Den är lite märklig ändå. Man har ju liksom egentligen ingen nytta av den. Den är ju bara för det lulls. Ja. Här fastnar i alla träd nu. Ja, det är... Wow! Körde jag på dig? Det är omöjligt att hinna... Wow, jävla vad det var vitt här! Det är omöjligt att hinna styra, liksom. Oj, det är vägen! Oj! Oj, jävlar, det var du, ja. Hej, hej. Tjena! Hej, hej. Jag trodde det var ett monster först som satt där, men det var ju... Jaha! Oj, jävla vilken fart jag fick ner där! Ja! Satan! Det var som att jag åkte på en booster. Ja, det var det exakt det. Fan vad coolt. Det går fortfarande jävligt snabbt. Det gick extremt snabbt. Vad skönt. Man har ju speedat upp det. Det ser ut som en gammal pilsnerfilm. Ja. Men för sådär fort som det gick där. Det har jag nog inte åkt förut. Nej, tror jag. Aldrig. Det där måste ha varit en superbugg. Här nere var det regn. Så det var lite trevligare i alla fall. För det här ser man någonting. Ja. Hej hej. Jag vill ha ett snöre och dra dig. Ja. Det var ju skitroligt. Jävlar, nu går vi till katanan. Vart är den? Ja, jag tror... Alltså, jag vet ju inte. Jag kommer inte ihåg. Nej. Men det är någon av de här tre gröna plupparna som är här. På den här sidan i alla fall. Är det tre gröna? Jag ser bara en. Tror du bara en? Vad fan, då får du zooma ut. Jag har helt utzoomat. Ja, men titta till vänster. Nu ser jag nu. Nu ser jag. Vi skulle kunna ta den här först, för jag kommer inte ihåg vad som är här. Ja, jag är på. Har jag simfötterna, tror jag? Vi har inte simfötter. Vi har scuba gear. Ja, simfötterna har vi inte hittat tydligen. Vad synd. Men jag tänker inte simma över. Nej, bra, för det tänker inte jag heller. Jag tänker gå runt. Ja, vi var så nära kanten så det var ingen mening med att simma över. Nej. Bara äta lite ostron här, tror jag. Ja, det gör jag inte så mycket. Nej, det gjorde inte ett skit. Nej, precis. Det gör ingenting, faktiskt. Har jag några armar eller någonting att äta? Nej, ben har jag. Kranium. Har jag någon gottig arm? Jag hade en arm, men den har väl ruttnat. Två cornflakes då. Han var inte ens kvar. Två cornflakes-paket. Och en nudel. Men jag har ju lite kattmat kvar om det kniper. Ja, jag har två kattmat. Tänker jag ta om när man vaknar upp sen. Ja, när man är så här superhungrig. Ja. Ja. Det är bra frukost. Man står sig bra på den. Kattmat är asbra frukostmat. Ja. Det är det bästa. Ska vi runt här. Så ska vi in här. I den gröna pluppen. Ska vi se om vi hittar katana. Jag tror att vi har gått här. Eller så ser det bara ut som exakt som ett annat ställe som vi har gått på. Ja, det här är den största sjön i alla fall. Ja. Ja, den vet jag inte om jag vill jag. Oj, jävlar! Fan vad han flög. Ska shotgun. Det är så sjukt vilket tryck det är i den. Ja, och jag flyger inte bak, utan det är bara de som har skjutit på. Ja, det är väldigt udda fysik på den. Det är, ja. Det är sån actionfilmfysik. Ja. Arnold. Ja. Ja, det är bara kraft åt ett håll. Det är en älg! Rakt fram! Jävlar, ska jag älgstutsa? Ja!
Jag skjuter den i huvudet med eller studsar. Då får vi ju mat. Kom där, fule fan! Bah! Oh, jävlar vad den dog. Den är jättedö. Ja, ska vi skynda? Ja! En, två, tre. För de här får man ju jättemycket mat av. Ja, det är bra. Och ren... Oj, jag hade fullt tydligen. Ren skinn. Så, nice! Vad trevligt, men jag måste kolla här för att jag hade fullt med... Nej, vad fan kan du bara huvud? Fullt med huvud? Har du fullt med huvud? Ja! Kan jag ta upp den där huvuden? Så, nu. Nice! Då har vi ju fyllt på matförrådet här ganska rejält också. Ja! Och det är trevligt. Fan, kan man elda upp älgen? Kan vi göra, vi gör en brasa under den här som... Ja, vi testar. Som vi gjorde med biffbostar, man liksom gör en brasa nära den. Se om vi når den där. Jag fick den. Ja, bra. Där är jag. För jag har inte provat elda djur, jag vet faktiskt inte om de brinner. Nej, bara putta in den här i. Den ligger ju på elden nu så. Ja. Jag tror... Det ryker du älgen också, tror jag. Nej, det ryker du brasan. Ja. Han ser ganska snäll ut ändå. För... Den ler ju liksom. Ja, precis. Den ser lite så här halvglad ut. Ja. Fast den är död. Vad synd att man inte kunde elda upp den. Fan, skulle vi fått asmycket ben nu. Då är det skitfränt att ta skallen. För när man har såna här benarmor, då har man ju en skalle på huvudet. Ja. Och liksom om du kunde ta älgskallen och sätta på huvudet istället. Oh, så kunde man skrämma folk. Ja, och bara vara skithäftig och fastna i träd och sånt. Ja, det har varit skitcoolt ju. Skithäftigt att fastna i träd. Ja, ja. Då vet man att man har stora grejer på skallen i alla fall. Ja, som i Brokeback Mountain. Ja, de har stora grejer på skallen. Mm. Har jag sett. Snoppar. Är det... Ah, det kommer gubbar! De hade armor! Ja! Eller så har de bara lerat sig, va? Nej, det är creepy armor. Åh, fy fan. Och benarmor. Vad är vi på för dag? 25, det är därför. Ja. Kommer de mer och mer? Oj. Ja, de får väl lite... Det är väl oftare de har armor på sig i alla fall. Ja. Han får ligga och förblöda där. Ja! Det tycker jag. Vi ska ju in i den här goa grottan här. Ja, det här gillar jag. Gud vad de skriker. Den där gömde sig i löv, fast det var inga löv där. Vi går in i grottan! Den här grottan vi varit i. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag kommer inte ihåg. Jag tittar med ficklampa! Ja. Jaha, man går ner här. Vad är det här för grotta då? Jo, men här... Ah, det är det här stället. Men du, vet du vad? Nej. Här gör vi imorgon. Jaha, är det här spännande? Det här är spännande. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs i... Mera! Hejdå! Hejdå!